Ska man bara fylla den i lim? Nej, vi ska bara lägga lite lim på kanten så här. Aha. Inte ner. Nej. Och sen är det att vi ska ha ett snöre. Eller sån här litet. Jag har en här jag har gjort en knut på. Va? Så en liten knut. Och sen stoppar man in den i valnätten så. Aha. Och så på med den biten där. Sen är det viktigt att det är samma val. Så att man delar valnätten så att det är samma. Så passar de passar ihop perfekt liksom. Okej. Okay. Får jag hänga upp den nu? Nej, den ska du inte hänga upp. Den ska du torka. Ja, varför? Aha. Jag tycker det är bara så smart att göra en sån här liten hänge till julgranen. Därför att de är dyra de här valnötterna. Så får man ju faktiskt lite för pengar. Får man ju julpynt också. Mm, fast man får göra det själv. Ja. Nu gör du hänga upp den. Ja, men den är inte torr. Du kan ta en sån här. Du hoppar ner här. Du ser. Här. Tar du den näven och så hänger du in den i granen. Är det okej? Okay? Ja. Så ska de här förtorka lite. Får se till om du inte når. Så. Där kan den hänga. Och där är en till. Riktigt bra? Ja. Oj, vad ska du ha nu då? En till. Men de är inte torra. Nej, jag vill hänga upp något annat. Något annat? Ja, den kan jag hänga upp. Det är resten på min mässa. Den kan du hänga upp. Mm. Du är tokfia. Gick det bra? Ja, fast jag vill att du hjälper mig. Okej, okay, jag kommer. Och nu Pelle. Oh. Nu ska vi rida. Fortare. Kom igen Pelle. Fortare. Kom igen Pelle. Kom igen. Jaha. Är det här du rider? Ja. Och vi har ju letat. Pelle. Kolla här. Här har vi Nalle. Goddag Pelle. Goddag Nalle. Goddag. Nu ska du komma här för nu ska vi faktiskt säga till alla där ute. En trevlig jul till dem. Ja, tack för att ni tittat. Ja, tack för att ni tittat på alla program och så. Så nu en varm hälsning ifrån Pelle, Anki och mig. Och Nalle. Och Nalle förstås. Trevlig jul hörni. Hej på er. Hej då. Hej då.